Till AV. Yes.
Sen ska
Va? Jag är för medlem i sällskapet. Ja, du är det. Ja. Det fanns ju bra att du är här innan du tar bort de här frågorna. Jo, oh, just med siffrorna. Jag tänkte skaffa en ny kamera och sova, så de är... jag tänkte ta en ny omgång. När jag har tid att överdriva. Överdriv inte bara, för då måste man ha tillstånd. Thank you.
Jag vill lämna. Kan du sitta med mig eller lite som vet på att vad är det för inget? Man har skyldig en vandring.